Bestämmer alltså att auktionssystemet får en lösning där x är lika med y. Med 3 menade jag. Så vi kan använda den här först. Så har vi 3. Och x är ju 3. Och därmed ai är lika med 5. Så har vi 9. Och därmed ai är lika med 5. Då har vi, så därmed 9. Med 9. Så har vi ai är lika med negativ 4. Okej. Så dividerar med i. Dividerar med i. Så har vi a är lika med negativ 4 genom i. Om vi ska göra den andra. Den här då. Så har vi 2. Multiplicerar med 3. Så tar vi 3i är lika med 9. Minus 6 där. Minus 6. Så har vi negativ 3i är lika med 3. Dividerar vi båda delar med negativ 3. Det är 1 nu. I är lika med negativ 1. Så här om vi går tillbaka på i. A nu då. A är lika med negativ 4 genom negativ 1. Så det ska vara 4. Så A är lika med 4.